Och Carl Kripp, han kom för några dagar sedan tillbaka från Miami. Där det var en stor konsert med de som skulle vara världens bästa trumpetare. Trumpetsolister. Det var hur många de var. Men en av dem var Percy Stoop. Han är alltså en av världens bästa. Hörrni, jag var ju inne på det. Melodifestivalen. Och jag har undrat år efter år, varför frågar man inte om Björn och Benny vill vara med? För att de kan ju göra låtar. Och då ska vi ta en av deras som hade kunnat komma lika långt som år till år. Och till saken hör dessutom att vi har en verklig celebritet i den här orkestern. Nämligen Ulf Andersson, säger det någonting? Nej, det gör det inte. Men han var alltså med, förstår ni, i den första ABBA-orkestern som spelade in en grammofonskiva som blev succé. Han var med på första konserten till turnén till Australien och till Amerika där de blev världsberömda. Sen är det så, förstår ni, att nu för tiden åker han runt, han kom tillbaka i förrgår från Sydamerika och då hade han suttit var han som sagt 35 timmar i sträck i flyg för att komma hem till er här nu. För det är nämligen så att Uffe, han åker runt överallt där de har spelat den här filmen Mamma Mia, alla, hela världen. Men han har varit i Japan, han har varit i Ryssland, naturligtvis i Amerika, överallt han varit, och nu senast i Sydamerika. Och då spelar han en del utav den här första, vår första avvalet. Ja, nu har jag också bestämt att det ska bli Why did it have to be me? Baby, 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 it's better to fall again. Oh,
undrar ni naturligtvis, varför vill de absolut höra Uffe över hela världen? Varför var han i Sydamerika nu? Jo, för de vill höra den här introduktionen som Uffe spelade redan på den allra första skivan. Mats, räkna in.